april månad utställer det här på huvudbiblioteket i Holm från Kronoby folkhögskola. Vilken linje är det och hur hänger det ihop? En grupp gymnasieelever från Kronoby gymnasium som har haft en 6 veckors period, valbar period på folkhögskolan. Jaha. Och som har gjort olika hantverk, prövat på olika saker. Mm. Jag ser det finns nollställ med tyg. Är det sömnad också som har ingått? Ja, flickorna har haft som det mesta ämnet har varit sömnad. Mm. Och då har pojkarna haft träslöjd och knivtillverkning. Sen har de haft gemensamma ämnen som sävslöjd, keramik, luffaslöjd och lite till. Mm. Och då sa det här pågått, eller var det dagtid då? Det var det dagtid, under en 6 veckors period. Och man, det var det många elever? 10 stycken. De är med pojkar med blandade också? Ja, det var det 4 pojkar och 6 flickor. Mm. Vad tycker ni flickor? Har det varit intressant? Jo. Här. Kan ni tänka er något sånt här arbete senare i livet, eller? Provar ni något på slöjd, ni? Träslöjd? Nej, det tror inte vi. Bara pojkar. Bara pojkar? Ja. Men varför är inte med nu idag? Jag vet inte. Du vill ha arbete med sitt träslöjd. Ja, ja. Just så. Just så. Nå, de här skålarna som är här bakom, då, vad är det för någonting? Från luffaslöjd. Mm. Som vi har lagat lite av allihopa. Mm. Mm. Kan du förklara lite närmare vad luffarslöjden betyder? Luffarslöjden kallas även för trådslöjd eller trådtjack i Sverige. Den kommer därifrån och blivit ganska populär här i trakten. Ja. Kommer från att det var luffarna som hade en knippe järntråd på axeln när de vandrade runt och gjorde alster som de sålde. Mm. Därav namnet. Just det. Det var intressanta saker det där också. Nu är ni hela april månad här då med utställningen. Ja. Och ska ni ha några mera utställningar sen i Kronoby? Nej. I fjol hade vi i Kronoby bibliotek och i år beslöt vi att vi det här byta kommun. Mm. Och Larsmo tyckte vi passade bra eftersom två av eleverna som har varit på kursen är från Larsmo. Ja. Nu är det här temat årligen återkommande? Ja. Det är årligen återkommande och det finns chans att välja under 3 olika perioder från gymnasiets sida. Mm. Det där, vilka linjer finns på folkhögskolan? Hela skolan består ju av hantverkarlinjen som då har hantverk i huvudsak. Det har då 3 olika inriktningar. Det är en hård inriktning som då är med träslöjd och mera hårda ämnen, så har vi en som vi kallar för mjuka sidan, var vi har då sömnad, vävning, lite mjukare alternativ. Mm. Sen finns det även möbelrestaurering. Man kan restaurera möbler ett helt år. Ja, och så har vi då lite kortare kurser inom hantverket också under året. Sen finns det en den här linje som kallas för basecamp. Det är 10:e skolåret. Att det är yngre elever som kommer direkt efter högstadiet, ett mellanår. Och de har då 2 inriktningar nu för tiden. Det finns en friluftsinriktning och en praktisk inriktning. Så finns det även orientation course som är det här svenska och samhällskunskap för utlänningar. Ja. Det är de som har ett annat språk. Ett annat hemland. Ja, och på det ena eller andra sättet har kommit till Finland. Mm. Mm. Så det är linjerna som finns. Sen finns det en massa kortare kurser på skolan. Nu har det ju varit bara elever från Kronoby gymnasium, men det finns ju även möjlighet från andra gymnasier att välja de här perioderna. Mm. Och att just det går under 3 perioder, att man har möjlighet att välja på 1:an, 2:an eller 3:an. Att nu efter påsken kommer det
en den här grupp abiturienter som till exempel syr sin studentklänning inför studenten. Just så. Så att de möjligheter finns. Mm. Mm. Sälslöjden här är ju traditionsbunden just i Kronoby. Så att vi tycker att den passar jättebra att ha som ett ämne. De andra ämnena är ganska valbara och flexibla, men sävslöjden anser vi som obligatoriskt att man prövar på. Till exempel det här råmaterialet säv, tar ni det på skolans tid också, eller är det någon skild som tar det här säven när det blir mogna? Det tas delvis på skolans tid. Det ska tas under några veckor på sommaren. Mm. Och eleverna har möjlighet att komma med och ta. Och då vi kontaktar dem då när det är dags. Så vi som har möjlighet så kommer med och, då, och pröva på hur det går till. Mm. Är det många som är intresserade av sävslöjd? Det finns nog ett ganska stort intresse. Det är ett gammalt hantverk från Kronoby. Det är ett gammalt hantverk, ja. Som har vunnits med länge. Mm. Och det är olika saker som har blivit flätade. Ja, man kan både fläta olika korgar, skålar. Sen kan man ju väva olika material. Alltså. Ja. Till exempel. Har ni vävt mattor också i år? Jo, de elever som går på hantverkarlinjen och går hela året, de har vävt alster av säv. Ja. Så att. Vi tackar för oss och önskar er lycka till i fortsättningen. Tack.